Aviseringar för diskussioner är en tvåstegsraket. Det kan ju verka lite omständligt, men det är smidigt för det ger dig möjlighet att styra i detalj så att du får just de aviseringar du behöver. Steg nummer ett det är att kontrollera aviseringsinställningarna för kursen. Det gör du genom att klicka på knappen Visa kursaviseringar. Sen kontrollerar du att du har aviseringar aktiverade för just den här kursen och sen rullar du ner till aviseringarna för diskussioner och ställer in dem så som det passar dig. Du kan välja på om du vill ha omedelbart, daglig sammanfattning, veckosammanfattning eller aviseringar av. Steg nummer två är att välja vilka diskussioner du vill få aviseringar från. Det tycker jag är enklast att göra via diskussioner för här får du bra överblick. Och Det funkar helt enkelt så att de diskussioner som har en ifylld flagga, det är de du kommer att få aviseringar från och det är så enkelt att ändra som att helt enkelt bara klicka på den lilla flaggan. Jag vill ha aviseringar från presentationer, men jag vill inte ha aviseringar från mentorsgrupp 1. Och det här kan du naturligtvis gå tillbaka och ändra precis när du vill eller behöver uppdatera när det har tillkommit fler diskussioner. Men nu är det klart. Det var en snabb raket,